Velkommen hit, Leopold Wallstedt. 24. november 2020 så satt du og Konrad Wallem sammen på pressekonferanse og ble presentert som nye Odd-spillere. Og begge to de kom fra klubben Arendal. Hvordan var det å skulle gå fra Arendal fotball og til en elitserieklubb? Nei, jeg husker hur det kändes och vad jag kände där och då. Och det var ju såklart väldigt stort för min del. I och med att jag hade ju varit en period i Dalkurd i som då var i Allsvenskan, men då var det ju som ja, tredje keeper och det var ju också så att nu när jag gick till Odd så var det ju som en slags milstolpe att nå ett mål att det var det som var planen när jag gick till Arendal att sen kunna ta klivet vidare och spela antingen ja, i Allsvenskan eller i Elitserien. Mm. Konrad, han reiste jo da tidligere i sommer, men nå det din tur. Hvordan blir det å forlate Odd nå? Nej, det var lite blandade følelser, speciellt igår. Efter matchen där, det var så surt att inte få avsluta med 3 poäng när det var vi hade kändes som vi hade det i paus så ledde vi 2-0. Men så det var tungt igår och men nu har jag fått landa lite och ser egentligen tillbaka på en väldigt väldigt fin tid i Odd. Och jag är väldigt tacksam till alla i och runt klubben och supportrar och för all stötten som vi har fått och som jag har fått. Du fick ju debuten i Elitserien borte mot Glimt 12 september 2021 och efter det så har det bara gått en väg och du har egentligen varit Elitseriens bästa keeper. Vad tänker du om den resa du har haft som keeper då nu fram till nu? Det har ju gått ganska fort eller det är lite av en resa som du säger. För som jag sa igår efter matchen så när jag kom till Odd så var jag egentligen ingenting. Då var jag en keeper från andra div som hade spelat 2 säsonger i Arendal. Och nu, och så som sagt, så fick jag ju, jag spelade ju inte i starten heller. Det var ju ett halvår i alla fall där jag inte spelade. Och så debut mot Bode och sen ett år efter det så blev jag kallad till svenska landslaget. Och ja, det visar väl att om du, jag sa det nu när jag sa farväl till, eller håll, när jag höll en liten tal, så sa jag det till speciellt de unga på laget att man kan se på mig och se att det är inte alltid, det behöver inte gå rakt upp när man är yngre, runt 20 år, utan men om du jobbar hårt och är ja, men, ödmjuk och bara lika situationen som den är, även om du inte spelar eller så, så kan du få, eller du kommer få betalt för det till slut. Hvis du skal trekke fram noen egne prestasjoner du husker best i tida di, Odd, hvilken ville det vært da? Det første man tenker på vel kanskje Vålerenga i fjol. Det var vel kanskje lite efter den matchen som det ble ganske mye oppmerksomhet. Veldig. Ja, veldig. Og så nej, det var en, jag gjorde en väldigt bra match och vi vann och vi höll nollan. Men hur är det att bli få så mycket uppmärksamhet efter att du står en sån fantastisk kamp och så kommer allt fokuset på dig? Hur var det? Nej, det var ju lite nytt då. Även om det var ju ja, men, med lite olika intresse från utlandet och så, men det var ju ganska nytt när ja, men, det var min notiser i telefonen och så vidare. Men jag tror, i och med att jag är som person så är jag ganska lugn, ganska rolig. Så jag
kände väl att jag inte tappade fästet på backen. Och sen är det, det har varit enormt mycket intresse runt det. Det har varit mycket press och sånt från media. Det har varit snack om massa olika klubbar. Du har tagit flera avgörelser. Hur har det varit att stått i allt det här nu i den sista tiden? Har du tappat dig för lite energi eller har du klart att stå i det och inte tänka på det eller hur har det påverkat dig? Om man säger att det inte tar energi och att man inte tänker på det så då ljuger man. Ja. Men jag känner väl att jag ändå har klarat att hålla fokus, eller ett ganska bra fokus och presterat ändå bra. Men det är ju så, jag vet ju vad som är sant och vad som inte är sant, det är ju så. Men jag har ju själv, när jag var yngre så tyckte jag det var kul att läsa om silly season och rykten och så, men man vet ju att allt som står är inte sant och att en klubb kanske visar intresse, det är långt från ett intresse till det faktiskt kan bli något. Så, men ja, som sagt, jag har haft ett ganska bra samarbete med mina agenter och när det väl blir konkret så, och som du säger så har jag tagit några avgörelser. Du har tagit de tuffa val då? Ja. Det har jag. Men nu känner jag att det valet jag har tagit nu är det rätta för mig och sitter med en väldigt bra känsla. Så bra. Vad har Odd betytt för dig? Mycket. Väldigt mycket. Som jag sa så när jag kom till Odd så var jag i, ingen visste vem jag var, inte, knappt i Sverige, knappt inte i Norge heller kanske. Så det är Odd som jag har utvecklats otroligt mycket som både som person och som keeper. Då. Och som jag sa till spelargruppen och till tränarna så har jag den största respekten och är otroligt tacksam för alla år, de här åren. Och även till supportrarna som, och nu uppe på Lärkendal, att man blir, det tänkte man inte att man skulle få ett litet tifo när man förlåt Odd. Det visar ändå att man har gjort någonting bra. Så det är väldigt tacksamma. Jag vet att det har blivit gott linkt bland supportrarna vårs. Men nu går reisen vidare. Har du något du vill säga si till Odd-fansen för du drar? Jag skulle kunna säga mycket, men återigen så är jag otroligt tacksam för de här åren och för all stöttning jag har fått. Och jag kommer alltid bära med mig Odd i mitt hjärta, det är inget tvivel om. Så vet man aldrig i fotboll, som alla säger, man vet aldrig när man ses igen. Det kan ingen svara på, men Odd kommer alltid ha en plats i mitt hjärta. Leopold, tusen hjertelig takk for innsatsen din, Odd, alle redningene og poengene du har reddet for Odd. Både jeg og alle supportere og alle i og rundt Odd, vi ønsker deg masse lykke til. Tusen takk.